ESG och omställning har ju varit på agendan ett tag nu och har återigen hamnat i fokus. Fondförvaltare har ju omvärderat Saab efter ryska invasionen av Ukraina och svenska ägare lyser med sin frånvaro i Swedish Match, vilket fått mycket kritik efter Philip Morris bud på bolaget. Trots det så är det inte ett nytt ESG-klimat på väg där tidigare hands-off-bolag välkomnas in i värmen. Det menar Sascha Bestlik som är expert på finansiell hållbarhetsanalys. Han svarade bestämt nej på frågan när jag intervjuade honom tidigare. Ja, det är många som skulle kanske önska någonstans att det vore så, men så är inte fallet. Det finns ju ett fåtal aktörer på marknaden som har konstigt nog tagit beslutet att åter börja investera i framförallt försvars- eller militärindustribolag med någon form av teori att det här är någonting som vi behöver att kunna försvara sig hållbart också. Och vi vet ju sedan tidigare att vi världen saknar inte vapen utan vi saknar andra typer av grejer som till exempel investeringar i förnyelsebar energi för den omställning vi behöver. Så att jag skulle inte vilja påstå att det är en stor förändring, utan det är snarare, det finns ju indikationer hos vissa aktörer som vill på något sätt omdefiniera det här. Men problemet de har det är att ingen har ju än så länge kommit fram till vad är en definition av ett hållbart militär vapenbolag. Mm. Så det är egentligen inte så att Saab helt plötsligt har blivit ESG-kompatibelt? Det skulle jag absolut inte vilja säga. Att sälja vapen är ju, anses ju fortfarande i grunden vara någonting som hållbara investeringar inte egentligen i grunden ska ägna sig åt. Det finns ju andra investeringar som gör, jag har inga problem med att folk gör det, att de investerar visavi vanliga fonder och aktier i försvarsbolag. Men man ska nog kanske undvika och sluta lura sig själv att det här är hållbart. Mm. Swedish Match är ju en annan typ av bolag som har varit hands-off för svenska investerare. Något som nu har väckt kritik från ganska många eftersom att Philip Morris har lagt ett bud. Vad säger du här? Och det är ju tobak, men de har ju väldigt mycket nikotinfria produkter. Hade man kunnat göra något annorlunda här? Ja, alltså det här är egentligen, investerarna har ju i det här fallet varit med i kölvattnet och samhällsförändringar. Det är ju skiftet i sociala värderingar och samhällsförändringar med fokus på hälsa som har lett till att tobaksbolag inte alls lika länge lika attraktiva. Både liksom utifrån ett finansiellt perspektiv men också utifrån ett värderingsperspektiv. Det är en intressant analogi liksom att prata om att ja, vi förlorar ju massa bra kvalitetsbolag i Sverige och det visserligen kan det vara så. Men å andra sidan så finns det väldigt många andra kvalitetsbolag i Sverige som tillverkar intressanta produkter och lösningar och som hjälper till för att få den här omställningen till en mer hållbar framtid och en mer hållbar värld. Mm. Men om man då tittar på Swedish Match, ett svenskt bolag som nu Philip Morris har lagt ett bud på. Jag upplever ju ändå att liksom det här förs någon typ av samtal om nu. Hur ser det ut i USA? Är liksom ESG-samtalen liknande där? Det är otroligt bra fråga. Europa är den ledande kraften kan man säga bakom det här, både i relation till regleringar som finns på EU-nivå, både när det gäller taxonomi och vad finansaktörer ska redovisa. I USA är bilden helt annorlunda. Det är en bråkdel av kapitalet som förvaltas på det här sättet och det finns ju ganska stora politiska motsättningar i USA kring hur man ska ta sig an hållbara investeringar. Är det här någonting som utifrån ett aktieägarperspektiv ska skapa värde eller är det någonting som man gör bara för att det finns en värdegrund kopplat till det här. I många fall i Europa är det här både och. I USA är det bara en bråkdel av investeringar som är sådana. Vilket gör att bolag som Swedish Match kan hitta hem i USA. Och det är kanske bra för dem att de gör det eftersom intresset för det de gör i Europa kommer antagligen minska även framåt. Mm. Men då, vi har pratat Saab, vi har pratat Swedish Match som ändå på något sätt nu nämns i samma mening i alla fall som liksom ESG. Ser du några andra bolag eller sektorer som det först eller kan börja föras liknande diskussioner om? Absolut. I kölvattnet av kriget i Ukraina så kan du alltså nästan förvänta dig att snart kommer vi kunna klassa kärnvapen eller kärntillverkare, komponenttillverkare som hållbara. Vi kommer
också kanske kunna klassa vissa explicit gasbolag som hållbara, därför att det är ju egentligen det vi är beroende av just nu, givet det som händer och kommer att vara det i framtiden. Kolbolag kan ju återkomma på agendan, framförallt i utvecklingsländer, givet det som händer. Så att jag tror att diskussionen kring energi kommer att, och energitillgångslag utifrån ett hållbarhetsperspektiv kommer att komma på agendan igen. Jag tror att det här med vapen och vapenindustri är ju bara en parentes. Den stora hållbara frågan handlar om energi. Mm. Och du nämner bland annat kol, gasbolag. Vad tror du där att det då kommer att börja klassas som hållbart för att man inte är beroende av Ryssland, eller hur menar du? Ja, alltså redan idag så har EU klassat både gas och kärnkraft som grön, så att säga, i den nya taxonomi som man har tagit fram. Och det har ju drivits fram av både Tyskland och Frankrike, givet deras beroende av det här. Och då kan man ju liksom i backspegeln, om man tittar nu vad som har hänt i Ukraina, så kan man tänka, oj, vad bra det blev att det blev kärnkraft och gas som är hållbara, eftersom nu måste vi kunna liksom sluta vårt beroende av Ryssland och därmed importera gas från andra platser som kanske inte heller är så bra, men bättre än det Ryssland är idag. Mm. Och det här är liksom ett typiskt, kan man säga, fortsättning av den här fighten kring hur ska vi ändra, liksom förändra energiberoendet framåt och göra det mer förnyelsebart, mindre fossilberoende helt enkelt. Ja, och nu har det blivit dags